23, 22, Robin tar 33 lån på 5000 kronor. Okay. Så har vi 5000 kronor lån då. Lån ser vi. Okay. Uppläggningsavgift på 200. Uppläggningsavgift på 200. Kanske jag kan ta. Det är lite konstigt. Kan ta kanske. Inte U bara. Uppläggningsavgift. Så. Som är. Hur mycket är det? 295 kronor. Och avgift. Avgift. Som är. 29 kronor. Okej. Okay. Lånebeloppet inklusive avgifter delas upp på sex lika stora månadsbetalningar. Okay. Så har vi, om vi adderar allt den här då, så har vi 5000 kronor, adderat 295 kronor, adderat med, det här är 29. 29 kronor multiplicerar med hur många är det? Sex lika stora. Så avgift är gånger 6 då. Därför att varje gång de skickar faktura som man måste betala avgift. Så är det bara. Så 5000. Adderat med 295. Adderat med 2. 29 mellan multiplicerar med 6. Så egentligen lånet är det här. 5469. Eller. Beloppet som Robin måste betala är 5469. Nu kanske vi kan svara på frågorna. Hur mycket ska Robin betala i avgifter? Ja, 469. Hur ser jag det? Därför att från 5000 till 5469. Den har ökat 469. Det måste vara avgifter. B. Hur mycket ska Robin betala i total? Så är vi 5469 kronor. C. Hur stor blir varje månads inbetalning? Så har vi 5469 dividerat med 6. Dividerat med 6 där. Så har vi 911,50 kronor. D. Frågan, hur många procent av lånebeloppet utgör avgifterna? Så ska vi titta. Så är det 469 dividerat med 5000. Alltså delen av avgifterna är 469 av lånet, alltså hela lånet. Så 469 dividerat med 5000. Så får vi 09,0938. Så är det 9,38%. Eller 9,4. Det vet inte jag. Vad säger facit? 9,4 säger det. Jag behåller 9,38. Ni får bestämma vad ni vill göra med det.